Klimatet och tillvaron påverkar människan. Men påverkar det också språket? Har man olika mentalitet beroende på var på jorden man är bosatt? Vi föreställer oss lätt att man pratar mer och intensivare i sydliga varma länder och allt mer korthugget ju längre norrut man kommer på jorden. Men är det verkligen så? Och kan en dialekt överhuvudtaget vara tystlåten och korthuggen? Eller är det här bara någonting som vi har missförstått? Är det inte dags att någon tar tag i den här frågan en gång för alla? Åker rakt upp i värsta mygglappland och reder ut det här med vad som är dialekt, vad som är tystlåtenhet och vad som är vanlig jävla blygsel. Jag sätter fingret på kartan. Blattnicksele. Dit ska jag åka. Det finns ett stort problem. För som utböling så kommer jag att behöva skaffa mig en kompis här för att överhuvudtaget kunna förstå och komma in i gemenskapen och känna hur man umgås och pratar här uppe. Och ja, jag känner inte en kotte norr om Sundsvall. I Blattnicksele finns det bara 107 hushåll. Det finns en konfektionsbutik, en lanthandel, en skola, en bilverkstad och en skoterverkstad. Punkt slut. Vackert beläget vid Vindelälven i jämnhöjd med Piteå, men minst 20 mil inåt landet. Och södra Lappland är för övrigt ett av de björnrikaste områdena i hela landet. Jag kommer dit lagom till dagens stora händelse. Fotbollsknattarna har träning. Ett äldre par följer fotbollsträningen och hon ringer i en koskälla så fort de gör mål. Vad är det bästa med att bo här i Blattnicksele? Man får göra nästan vad man vill. Ja, det måste vara skönt. Ja. Ja, men vi kör straffturnering allihop. Mm. Så bor man det, då får du stå och hit då får du fortsätta skjuta. Ja, ja. Så då kör du så. Har du vunnit någon? Ja. Jaha. Kör du, fintar du då liksom så att du försöker locka ut målvakten? Nej, vi skjuter från straffpunkten. Alltså, ibland då skjuter, alltså ibland då går vi som man springer och attackerar. Och sen, ja, då skjuter målvakten inte och så försöker man göra mål. Hur lång ansats tar du? Ja, lite härifrån till brunfläcken. Mm. Hur lång ansats tar Beckham då? Ett. Ja, han tar ju kort ansats, ja. Jävlar. Men då ska man ha ett bra, jävla bra tillslag på liggande boll nu. Fy fan, svårt. Jag skjuter exakt lika långt som den här planen. Du gör det? Lika långt. För att bli perfekt när jag skjuter ett inlägg därifrån till målet. Just det. Nog använder man mer korthuggna former än i rikssvenskan. Jag skjut, spring och kom. Mamma, jag kom snart! Och Per är bussig nog att erbjuda mig en guidad tripp runt här i byn. Jag är mest lite orolig att vi ska stötta på björn. Men det verkar inte som att det är någon större sådär jätteöverringande på honom. Var är du rädd, va? Nej, han är kanske räddare för mig. Okay. Ganska säkert. Men de går inte in här i byn om de när det inte finns en massa boskap här och sådär? Nej, och på sörsidan var de och länsan och soptunnor i fjol. Aha. Ja. Jag är slagna i skydden från Kimpaketen, men de har ju byggt en anläggning här också. Inne i verkstaden hänger vi lite med Pers kompisar. Var ska du idag? Sävar. Sävar? Jag på såg. Åh fan. Han har varit på sågen i Sävar, strax norr om Umeå. Sen så tar vi skoterverkstaden. Den visar sig tyvärr vara stängd.
Den där är för sommarsäsongen. Ja. Nu kom det som en liten skur, du. Känner du alla här runt i byn? Ja, i stort sett. Det gör jag. Du hälsar på allihopa. Alla hälsar på varann allihop. Ja, det gör jag. Ja. Om man inte känner varann så säger man ju hej ändå. Ja, det är ju trevligast, jo, det tycker jag. Ja. Då kan man ju vara bekant. Och det här i bilen som det slår mig. Per kanske kan bli lite av en kompis för mig här uppe. Ja. Så här. Innan vi skiljs åt så lovar Per att han ska ta med mig på ett riktigt äventyr här uppe. Jag tycker det verkar riktigt lovande det här med tystlåtenheten. Ända till vi kommer till Violas efterträdare. För Lena som driver butiken är inte det minsta tillknäppt. Jaha, vad kan jag sälja till dig? Om du har en byxa storlek 34. Och färgen? Svart. Ja, men du, då ska vi se här. Men jag har en kompis som jag tror kanske har sett till dem. Då kunde ha den där. Han är ju också bra. Ja, så vad var det jag sa? Nu var det ju en reko kille. Jag har just tänkt sälja ett par till hans mamma. Och byxor med karishabane, de är bra. För då kan man ha dem både före och efter man har ätit palt. Lena är så pass pratsam att hon omedelbart hotar min teori. Ja, du vet, det här är de perfekta trosorna. Och jag har ju faktiskt fått sälja dem här till Maud Olofsson. Är det sant? Ja. Vad kallas de där då? Ja, vi kallar dem för Maud Olofsson-trosan. Ja, ja. Men det är mikrotrosa. Okej. Okay. Skön i kvaliteten och frotté i gren. Mm. Och de där beställer hon särskilt från dig? Hon har gjort det en gång, ja. En 10-pack, så det räcker ju för länge. Så att hon måste väl höra av sig snart igen, hoppas jag. Kan det här stämma? Är folk verkligen så här pratsamma i Lappland? Men så inser jag någonting. Lena, hon driver ju affären. Hon träffar faktiskt mångdubbelt fler människor varje dag än genomsnittet här uppe. Det här, det är faktiskt Blattnixels Sergels torg eller Piccadilly Circus. En smältdegel, en samlingsplats för hela byn. Välkommen igen, då vet du att du har en penna att få. Ja. Nej, jag måste ge mig av någonstans och träffa någon som bor långt bort från de andra. Mer isolerad, den som är mest socialt otränad av alla. För att se om min hypotes stämmer. Jag kan säga så att här ute på de här enskilda små skogsvägarna är i stort sett bara en sak jag oroar mig för, och det är att vi ska att han har någon björn här. Min teori. Det finns åtminstone tre faktorer som begränsar hur ofta man får tillfälle att prata med varandra. Kylan, mörkret och avstånden. Man borde alltså vara lite mer socialt otränad ute i obygden. Hallå? Det är mycket du odlar. Vad har växt bäst nu i sommar då? Ja, det vet jag inte. Precis. Det växer rätt bra alltihopa, tycker jag det ser ut som. Mina teorier om att folk är mer korthuggna här uppe börjar faktiskt få rikligt med vatten på sin kvarn.
Jaha, ja. Vad fördriver du tiden med en dag som idag då? Ja, som idag. Jag är ute och hämtar med och jag gör väl inte så mycket alla dagar. Jag löser korsord då. Du löser lite korsord? Ja. Jaha. Har du ingen björn här då? Ja, nu är han väl. Men nu gick han får vara för jag. Och nu ska jag inte ha några får. Alltså, du har inga får längre? Nej. Ja, då är han inte så intresserad? Så då är han ju inte intresserad heller att vara. Kom han förut då när du hade fåren? Ja, nu var han. Han var ganska nära bra. Jaha. Har du sett han eller bara sett? Nej, jag har inte sett han. Men jag har ju sett spillning efter han. Mm. Alma i Höftaträsk, hon talar i korthuggna och koncentrerade meningar. En granne berättar att när hon blir insnöd på vintern och ringer honom för att få hjälp med snöskottningen så säger hon bara: jag kom inte ut. Punkt slut. Inget hej, inget humor eller några andra jävla onödiga sociala krusiduller. Rakt på sak. Rent informationsutbyte. Och just den här typen av korta, sammandragna former, de tycker vi är så typiska. Så där som Ingemar Stenmarks klassiska "det är bara åk". På samma sätt har Alma sitt... Jag vet inte. Men i vissa sammanhang kan man tycka att det är nästan tvärtom. För när vi dricker kaffe så dricker man norrut snarare kaffet. När vi äter kaka så äter man norrut snarare kakan. Nej, det var så mycket polaker i sommar. Som jag varit ute i Måra. Är det att det är sämre med bär, eller? Ja, jag vet inte. Nej, för på riktigt genuin dialekt så skippar man skillnaderna som vi kan ha mellan hund, hunden och en hund. Här kör man bara med hunden helt enkelt. Eller kanske snarare hund. Och skillnaden mellan bestämd och obestämd form är ju mycket intressantare i tätbebyggda områden där det finns mycket att välja på. Man ofta behöver peka ut saker och folk. Här ute i glesbygden hos Alma och annorstädes så klarar sig många genuina språk utan den här skillnaden, som är ett rätt modernt påfund. Almas hund är ju för övrigt den enda på sådär åtminstone en mils radie. Så man kan kanske säga att antingen så har man en hund och då är det hunden. Eller också så har man ingen och då skiter man i det. Även en för Alma helt ny och okänd buske som hennes dotter planterat som ett litet experiment. Den pratar hon om i bestämd form som det var en gammal vän. Redisbaljen heter. Jaha. Man äter. Äter man dem råa eller kokar man dem? Råa kan man äta dem. Jaha. Man har hunden, odlar räddisbaljen eller går stavgången. Själv ska jag ge mig iväg och fiska laxen. Nya kompis Per har lovat att ta med mig på ett riktigt laxfiske. Han har med sig sin kompis Mats-Erik, riktig laxtrapper. Och allt är precis som jag har väntat mig att det skulle vara här i Lappland. Jag hade så dåliga skor du. Det känns för mig med rikssvenska ögon och öron smått overkligt det här med att fiska laxen. Bara att fiska lax i obestämd form skulle verka förmätet, precis som jag nu skulle få någon.
Att fiska laxen, det är ju som att jag inte bara visste att jag skulle få napp, utan att jag också hade en speciell fisk utpekad. Plötsligt rycker det till i min rev. Han är på. Åh jävlar, det får stadiga i båten. Det är bara inte för nära land. Det är chanslöst om man kommer för nära land. Det är så mycket sten här, du. Lätt att ha lite lina ut. Det är inte siken och det är inte abborn. Utan det är just laxen själv. Och den stadien dessutom. Det måste land. Ja, spötoppen i luften, du. Inte fan får du släppa med spöet och du går i land. Hej upp spötoppen. Ja, vet du, innan tar sten där, du, det är han borta. Upp i luften med toppen, det är åko. Och sen drar upp han där. Kom hit med han, du. Nu går fel. Nu, du får det. Ja, ta lite lugn. Han är på fjö. Nej, som tusan, det var ju trevligt, det var ju. Och som man säger, första laxen glömmer man inte, och inte heller första älgen. Det ligger nog i. Det var jättekul det här. Ja. Det var lite överbatur, fick han, du. Jag har inte någonting att säga om det. Lite skicklighet också. Lite skicklighet var, ja, ja, men. Och inte lite heller. Det här var första gången som jag fiskade lax. Och först laxen är som först älgen, eller först från timret. Det glömmer man aldrig. Det här är ett paradexempel på språklig ekonomi. Först laxen sparar faktiskt in två stavelser gentemot den första laxen. Som man skulle ha sagt i södra eller mellersta Sverige. Ju längre söderut vi kommer i Europa, desto fler ord använder man. El concurso del festival de la canción. Sju ord på spanska. Concours Eurovision de la chanson. Fransmännen drar ihop det här på bara fem ord. I den lite nordligare engelskan så säger man samma sak med bara tre ord. Eurovision Song Contest. Och när vi kommer upp i Sverige så är det bara ett enda ord. Eurovisionsschlagerfestivalen. Den här tendensen är tydlig genom alla Europas språk. Ju längre norrut, desto färre ord. Desto oftare komprimerar man till ett enda sammansatt begrepp. Men även inom Sveriges gränser kan vi se den här skillnaden. Den första laxen i södra Sverige svarar mot förstlaxen norrut. Den ljushåriga kvinnan i södra Sverige svarar mot ljushårig kvinn i norra Sverige. Och jora så att i södra Sverige svarar mot norrut. Man har ju lärt sig ett och annat här i livet. Som att man exempelvis ska spela död om man möter en björn i skogen. På senare år, vart efter björnarna allt mer har lärt sig att genomskåda allt för medelmåttiga skådespelarprestationer i den här divisionen, så har allt fler också övergett spela död-taktiken. Den anses bland ledande björnforskare för övrigt nu helt förlegad. Men frågan är bara, vad ska man göra istället? Jag darrar av skräck vid bara tanken på att stå oförberedd framför en björn. Och det här Claes-Erik kommer in i bilden. Han bjuder på både pinfärsk röding och goda björnråd. Jag tror ju att om man är ensam i skogen och att man inte vill träffa björn, då ska man vara högljudd. Ja. Man ska prata och man ska leva om. Så det är där med själva sången kommer in, att om man sjunger hela tiden, då möter man inte björnen? Nej, ja, det tror jag nog. Jag tror jag nog är riktigt. När du fällde den där då?
Hur gick det till? Det gick till på det sättet att jag var lite grann i snö. Mm. Då såg jag Björn spåra det då. Då hörde jag att han som slog ihop händerna. Ja. Och som kött visslade lite grann. Men då till sist då kom han fram. Då hade han krypit som under en stor gran. Jaha. Och där var hunden själv. Och så gick han fram så han stod helt klar för mig. Och en hund var framför Björn och själv och den andra var bakom. Och då gick jag, hade tagit skydd bak i en stor gran där, så då gick jag ut och ställde mig där och så sköt jag ett skott. Och sköt genom lungorna. Så han blåste ut blod från både näsan. Och då hund som stod fram, han trodde väl att nu var det färdigt, så han rök på Björn och den bara slog så här. Mun mot mun i stort sett. Och sedan så har jag ju en del gamla grejer. Jag har bland annat en spinnrock. Än idag gamla spinnrocken spinner. Spinner drömmar om lyckan en gång. Om två hjärtan som slog för varandra. Och som vigdes vid klockorna sång. Jag för mitt inre öra än idag kan höra. Samma sång som den för tiden blir mig lång. Än idag gamla spinnrocken spinner. Spinner drömmar om lyckan en gång. Det känns som det blivit dags att tillämpa mina kunskaper. Och passande nog är det bilbingo just ikväll. Nu kan jag få tillfälle att umgås lite på det här nordliga viset. Åtta, fyra. Inte så påfluget. Inte så överdrivet pratsamt och intimt. Här kan jag sitta i lugn och ro för mig själv i min hyrbil och spela en freeplay. 77, dubbel 7. Inte snacka en massa i onödan. 33, dubbel 3. Visst får man lite tid till att prata i pausen, men det blir ju aldrig så där överdrivet närgånget. 8, 19, 31. Jag tar en korv, jag och. Det skulle inte förvåna mig. Har ni vunnit något? Nej. Nej? Men var det nära då? Nej. Nej, inte ens nära? Nej. Nej, det är riskfritt. Jaså? Ja. Brukar du inte vinna? Nej. Nej, vadå då? Nej. Jag har tur i kärlek istället. Ja, det är lika bra det. Men är det inte lite kallt? Jo. Ja. Inte bara lite. Nej. Jäkligt kallt. Ja. Lite småkallt. Ja. 65, 6, 5. Även i ett sånt här sammanhang så kan man märka av den språkliga ekonomin. Till och med i rikssvenskan så kan man ju vara ovan eller ha otur om man som jag exempelvis inte har vunnit någonting på sitt freeplay. Det här sättet att bilda motsatsord, det blir vanligare ju längre norrut vi kommer i Europa. Och inom Sverige är det också mycket mer frekvent i landets nordliga del. För här uppe kan man vara ofaren eller okommen till bilbingon. Ja, man kan till och med ha ovunnit ett freeplay. Och en bingo här framme. Ju mer man träffar folk, desto mer pratar man. Men det innebär inte för den skull att man har mer att säga. I pratiga kulturer så är informationen ungefär densamma. Men man använder många fler ord. Orden, de fungerar liksom som dekoration. I Blattnicksele är man inte rädd för tystnaden. Och man behöver inte dryga ut konversationen med tomma ord för att göra det lite trevligare. Det är lite som dagens inredningssmak. Minimalism. Inga onödiga utsmyckningar. Rent och enkelt, funktionsbaserat. Blattnicksele-målet är funktionalism och minimalism.
Många andra språk och dialekter, de föredrar att möblera med överbelastad barock och kitsch med mycket krusiduller. Orden får fylla ut tystnaden. Om man inte är rädd för tomhet och tystnad, då kan man vara minimalist. Först laxen. Ovunnit. Brunfläcken. Man kan till och med spara in ett antal ord om man säger att knappen är OI istället för att säga att den inte är knäppt. Och man kan också passa på att andas in samtidigt som man svarar på någonting. För det är nog så man måste tänka sig att det här mytiska norrländska har kommit till. Det är helt enkelt ordet jo uttalat på inandning. Mer ekonomiskt och minimalistiskt än så, det kan det knappast bli.